projekt som jag har berättat om i mina vloggar. Mitt secret project, mitt hemliga projekt. Det som är i lådan! Ni hittar det på hookedonyou.se. Hookedonyou.se är namnet. Det är så sjukt! Det är en webbshop. Det är en webbshop för att ni har frågat mig 100 miljoner gånger. Therese, kan inte du starta en webbshop? Therese, öppna en egen webbshop. Jag håller på. Jag håller på nu och den heter hookedonyou.se. Alltså är det inte bästa namnet? Hooked on you, för att jag är hooked på er, för att jag är hooked på YouTube, för att jag är hooked på popcorn just nu, för att jag är hooked på smycken, för att jag är hooked på ljusblått, för att jag är hooked på ballonger, för att jag är hooked. Hookedonyou.se. Och webbshopen är inte öppen nu. Jag öppnar den väldigt, väldigt snart. Jag kan inte ge ett exakt datum, men väldigt, väldigt snart så kommer jag öppna webbshopen. Och skriver du upp din mailadress inne på hookedonyou.se nu, så kommer du vara den första som får veta när det händer. Och det kommer komma massor med roliga grejer. Alltså ni måste skriva in er mailadress där, för det kommer... Åh, det är då som ni kommer få reda på erbjudanden, det är då ni kommer få reda på alla hemlisar, det är då ni kommer få se bilder backstage, det är då ni kommer få... Alltså, du blir min VIP ifall du går in på hookedonyou.se nu i din webbläsare och så skriver du in din mailadress. Och gå också in på hookedonyou.se på Instagram. Alltså gå in på Instagram och sök hooked med två o, hookedonyou i ett ord, .se. Så kommer du fram till ett litet Instagramflöde och där har jag lagt upp massor med sneak peeks på vad som kommer finnas i webbshoppen. Hörrni, jag har jobbat på det här så länge. Vet ni hur jobbigt det är för mig att hålla en hemlighet från er? Och jag är inte själv, jag jobbar tillsammans med ett team. Vi är några stycken som jobbar med den här webbshoppen. Och allting som kommer finnas här kommer vara designat utav oss och handplockat utav oss. Och det kommer vara grejer som jag älskar och som jag hoppas att ni kommer älska. Och jag tror verkligen att ni kommer älska det. Hookedonyou.se. Hookedonyou.se. Och det är ni som är 100% inspirationen bakom allting. Det är grej, alltså jag har haft er i åtanke på varenda liten grej. Och varenda grej som kommer finnas här i shoppen kommer ha en återkoppling till olika utav er eller alla er. Alltså det finns en story bakom allting. Och jag är så glad och jag hoppas att ni kommer bli stolt över webbshoppen. Och det bästa också är att ni kommer bestämma vad som kommer finnas i den. Och det som ni gillar, ja men det gör jag mer av. Och det som ni inte gillar, men det struntar vi i. Och vill ni ha grejer i andra färger, alltså, vill ni ha större, mindre, alltså, allting kommer vara liksom vår. Det är vi som gör det här tillsammans. Och jag är så taggad och jag vill bara öppna nu. Så, snälla missa ingenting. Gå in på hookedonyou.se. Alltså, jag är så taggad, jag vet inte vad jag ska säga. Gå in på hookedonyou.se. Och där skriver ni in er mailadress. Och så får ni reda på allting. Och alltså jag älskar er och jag älskar det här projektet och jag vill bara att det ska bli liksom lansering. Hookedonyou.se. Så tack så mycket för att ni tittade idag. Tack så mycket för att ni hjälper mig och tack för att det är tack vare er som den här webbshoppen nu öppnas och ingen är gladare än jag, så jag vill bara säga tack. Vi ses imorgon. Hejdå. Hookedonyou.se.